Ah. Fan vad gött det ska bli med TV. Oh. Jag måste byta kanal. Signal. Nej, kanal. Det var rätt. Vad ska jag göra nu? Du måste använda kraften, Joel. Va? Om du tror på dig själv så kan fjärrkontrollen bli din. Men min träning, jag är inte, den är inte fullbordad! Okej. Jag klarade det! Jag klarade det! Men vad är det här? Den är ju... Det är inga batterier i. Du planerade det här från första början, eller hur? Nej. Från första början, det var alltid du. Hejdå! Jag hatar dig! Det är Thanos! Vad fan håller du på med? Är du ett jävla sjuk i huvudet eller? Alltså det är inte, ser du någon bil här någonstans eller kan jag inte bara få gå över den här jävla skitvägen?